Här har vi då Ebba Lisberg Jensen och Pernilla Wiss från Malmö högskola. Jag lämnar scenen åt er. Ja. Varsågoda. Tack så mycket. Vi ska väl kanske börja kort med att säga något om oss själva. Vi är alltså forskare på Malmö högskola på två olika institutioner. Och vi är humanekologer båda två. Så detta är vår infallsvinkel. Mm. Jag jobbar på Urbana studier. Sysslar mycket med miljöfrågor i urbana sammanhang. Och jag jobbar på hälsa och samhälle. Ja, vår ingångsvinkel här, det är att vi utgår lite grann från ett forskningsprojekt som vi ska berätta om senare, som vi har sysslat med i några år. Och vi har valt här idag att tolka det här idén om kulturarv som vår relation till naturen. För att vi menar att kulturarv behöver ju inte vara, som ni säkert känner till, bara massa fasta byggnader och historiska arv, utan det är också ett beteende. Det här är en slags, vad ska man säga, ett sätt att möta naturen, en typ av naturumgänge. Och det här är ett uttryck på många sätt, inte bara för svensk kultur utan kanske även för modern kultur. Vi tror att den här idén om den svenskens kärlek till naturen som en del av kulturarvet uttrycks i det vi kallar för friluftsliv. Och vi har forskat på hur vi svenskar vill förmedla friluftsliv till de nya svenskarna, invandrare, och varför vi tycker det är viktigt och vad är det vi vill förmedla i det kulturarvet. Vänta lite, jag skulle bara tillägga en sak, det kan du hoppa tillbaka sen snabbt där. Ja, och då kan man säga att när vi har varit ute och pratat om vår forskning och så, då är det ofta så att man har en väldigt strikt föreställning om hur friluftsliv ser ut. Så vi valde den här bilden bara för att illustrera lite grann. Vilken bild menar du? Denna och den nästa, den här, ja, att man har en tanke om vad som är friluftsliv. Och då kan man säga att vi har upptäckt att det finns en väldig bredd och väldig mängd olika projekt som går ut på att presentera svenskt friluftsliv och den svenska naturen för invandrare. Man kan säga att invandrare är nästan en slags mottagningsindustri här, att hitta på sådana här projekt. Och då går det ofta till, som vi visar på den här bilden, att någon kunnig person går ut i naturen med en grupp med invandrare och berättar om vad man ser. Här ser vi den växten och så. Och man förväntas då vandra på ett friskt sätt. Och liksom uppleva naturen genom den här svenska friluftslivsidén. Det intressanta som vi har upptäckt med det här är att det finns lite grann en slags idé om att allt gott kommer ur detta. Att inte nog bara med att man blir hälsosam, man får motion och man blir lugn. Alltså det finns en väldig massa föreställningar om allt gott som kommer. Utan man ska också känna sig hemma och bli demokratisk och liksom komma nära varandra och allting. Så den svenska föreställningen om friluftslivet är inte bara att kunna något om naturen, utan det är alla de här medborgerliga värdena som ska komma till en genom den här typen av naturumgänge. Mm. Så vi tror att det finns en stark idé om att allt gott kommer från friluftsliv i det svenska samhället just nu. Men det finns också väldigt starka normer kring hur man får bete sig i naturen och vad man ska göra. Att man ska, till exempel den linneanska traditionen är väldigt stark, att man ska kunna mycket om arter, man ska vara tyst när man är i naturen, man ska vara aktiv, man ska inte sitta och lata sig och man ska inte äta så mycket. Det finns väldigt starka normer hur man får bete sig. Och det är inte säkert att de normerna är universella, utan det är faktiskt specifikt för svensk kultur. Och vi ser på den här bilden några ungdomar som är ganska nytillkomna till Sverige som ser ganska frågande ut vad de ska göra med det här fågeltornet kanske. Vad är det vi ska göra? Och då är frågan, hur ska vi förmedla det här kulturarvet, eller hur ska vi göra? Vi tror att det är viktigt att möta människor där de är och utifrån sina bakgrunder och att ha en dialog. Den här bilden är tagen från ett litet pilotprojekt som vi hade som hette Ut med flickorna, som gick ut på att det finns en erfarenhet att många flickor inte får följa med ut på utflykter från vissa kulturer. Och då hade vi ett projekt som just var flickor tillsammans med sina mammor fick komma ut. Och vi pratade om natur och kultur. Och här, den här bilden är när vi pratar om honung. Det gick ut där. Och den här kvinnan berättar från Koranen vad som står om honung. Och det här hade vi på Hörjulgården då som nu. Ja, och som några av er känner till kanske så är Hörjulgården en kunskapsgård som ligger lite öster om Sjöbo, väster om Tomelilla. Och den här gården har varit aktiv som en kunskapsgård eller lägerskola, kursgård sedan
40 år tillbaka ungefär. Och här är det ju inte byggnaderna som sådana som är kulturarvet egentligen, för som ni ser så är de ganska plåtiga och renoverade, utan det är landskapet och upplevelsen av det här svenska, vad ska man säga, förmoderna jordbrukslandskapet. Vi brukar säga ett 1700-talslandskap. Och det som är kanske svagheten i det här med att ha en gård som Hörjelgården då, det är ju att det krävs väldigt mycket skötsel för att de här värdena som man vill visa ska hållas på topp. På Hörjelgården tar vi emot barn i alla åldrar, och vi tar emot vuxna grupper från länsstyrelsen och museer och föreningar och så, som kommer på kurser och lär sig saker om biologi och om olika hantverk och sådana saker. Och det här är också en bild från det här projektet ut med flickorna då, när vi går där tillsammans i landskapet och pratar om kulturlandskapet och om allting som växer här. Och ja, problemet med Hörjelgården, som många andra verksamheter, är att den är väldigt underfinansierad. Vi har helt enkelt svårt att få det gå ihop, fastän vi har ett enormt tryck, därför att när folk väl kommer dit så är upplevelsen så stark av att vistas här i någon slags gammaldags landskap långt från staden. Så det är ju många hundra barn och vuxna varje år som kommer ut och får uppleva det här landskapet. Man kan tillägga att den drivs av Naturskyddsföreningen, ägs av. Ja, ägs av Naturskyddsföreningen Skåne och drivs av en stiftelse som heter Stiftelsen Hörjelgården. Och det, på tal om det här med det ideella arbetet då, så är det ju så att sköta sånt här landskap, när den här gården för 200 år sedan flyttades ut hit i skiftet, så var det ju många, många människor som jobbade med att sköta det här landskapet. Och det tycker jag är ett viktigt budskap här idag, att man kan inte förvänta sig att ideella krafter ska upprätthålla de värdena som vi ska visa alldeles gratis, utan det är ett intensivt arbete som måste göras för att de här värdena ska bli stå och vara av informativt värde på något sätt för de som kommer dit. I det här projektet för kvinnorna och flickorna utföra vissa sysslor, precis som alla då, spinna och karda. Och det som var intressant då är att det här ligger olika nära för de här människorna. För oss ligger det här flera generationer tillbaka, men för några av kvinnorna är något som de faktiskt har gjort innan de kom till Sverige. Den ena kvinnan där med kjolen, hon kommer från Tjetjenien, hon hade gjort det här. Och de irakiska kvinnorna som sitter till vänster om henne hade också erfarenhet och kunskap om det här. Och det här blir ett sätt då att mötas, både som vi tycker i kulturen och i naturen, på olika saker, att samtala om var man kommer ifrån och vårt gemensamma kulturarv, för det är ju så mycket som är lika. Och då kan man ju också påpeka att det är ju inte så här att alla invandrare som kommer till Sverige kommer från landet eller har levt gammaldags liv på något sätt. Och därför tog vi den här bilden, för hon tjejen som sitter till höger med kepsen, hon var från Thailand och var fullständigt oförstående inför detta med att, vad ska man säga, hon hade en väldigt urban bakgrund och kände inte till några av alla de här sakerna vi sysslar med på Hörjelgården som kursmoment. Så för henne var det ju en vad ska man säga, ett möte tillbaka med någonting gammalt som inte hon hade med sig i sitt bagage. Så det är en väldigt, väldigt skillnad. Man kan inte klumpa ihop folk i en enda grupp. Men det är ändå ett intressant sätt att mötas. Oj, nu gick det för fort här. Ska vi se. Nej, det är en bild som är borta. Vi har tappat en bild. Ja, det var ju sorgligt. En bild är borta. Har ni tappat en bild för oss? Ja, vi kan hoppa till vidare. Vi kan stanna här då, så länge. Och då kan man säga att det är ju så här att vi ser att det som är gemensamt när man gör såna här aktiviteter med människor från olika kulturer, det är ju inte att människor ska se det här är en lind och det här är en blåklocka och så vidare. Det är inte bara att kunna alla namn och på växter och djur som förenar, utan det är kanske det här att vi har lämnat något bakom oss. Vi står i en process av modernisering som säkert alla ni som jobbar med såna här frågor känner till. Och när vi gjorde det här projektet då, ut med flickorna, så såg vi också att bland annat den här kvinnan från Somalia som vi såg på en bild tidigare, hon var oerhört kunnig i de här hantverken, och det blev en intressant dag när vi hade med henne där, för att hon visade oss väldigt mycket. Hon visade oss hur man skäktar lin, och hon visade oss hur man dryftar linfrön, och hon visade oss massa, hon hade massa kunskaper. Och när vi gick runt och tittade i den här gamla byggnaden då, så visade vi det här gamla skånska köket som många säkert känner till, som är en låg murad bänk så här inne i skorstenen där frun har stått och lagat mat. Och vi visade ju alla så, oj oj oj, vilka omständigheter, var röket och så. Och när vi kom ut så sa den här kvinnan från Somalia, ett sånt kök hade jag i Mogadishu också, sa hon.
Och då ser man hur snabb den här processen kan vara att komma så att säga till det moderniserade samhället för somliga, men den inte alls är så för andra. Det tyckte vi var ett intressant exempel på hur man kan faktiskt mötas. Att möta naturen behöver då alltså inte bara för växter, utan det är även vårt gemensamma kulturarv. Vi tror då att man kanske ska samarbeta lite med andra aktörer. Det som var speciellt här är att vi samarbetar med de olika föreningar som invandrare driver, kulturföreningar och så. Och det finns väldigt mycket, många föreningar, det finns ett aktivt föreningsliv och det finns också en del pengar för integrationsarbete. Och den andra aktören vi hade var ju naturskyddsförening och liksom miljöföreningar. Och det finns faktiskt ett projekt som Regionmuseet i Kristianstad har haft som heter Får man grilla här? Jag vet inte om ni känner till det, som var ett samarbete. Man skapar möten mellan just natur, olika natur- och miljöföreningar och invandrarföreningar i olika exkursioner och olika aktiviteter. Och det tror vi kan vara ett nytt sätt att samarbeta kring kultur och natur och ta utgångspunkt i de gemensamma referenspunkter vi kanske har. Och som man ser på den här bilden, här är jag som guidar för några år sedan. Så den här gruppen som var här, den bestod delvis av en liten SFI-klass som hade åkt ut på helgen tillsammans. Men när jag och de här ungdomarna till vänster som är agronomistudenter då. Och när vi hade åkt ut tillsammans här, då blev det ju att jag guidade på gårdens ägor. Men de berättade också väldigt mycket för mig. Så att några poänger som vi vill göra det här är att man inte kan se det här som en envägskommunikation, att vi svenskar ska lära invandrare något om naturen, utan man måste hitta sätt att kommunicera. Och sen måste man, om man genomför sådana här projekt, tänka på långsiktigheten. Det går inte att ge bidrag till 2 månaders projektarbete, utan en sån här verksamhet måste kanske ta många år på sig att liksom lägga en stadig grund för samarbete, för att det faktiskt ska bli ett sätt att mötas kring kulturarvet. Ja, tack för oss. Det var det. Tackar. Det sista du sa, det tycker jag är väldigt intressant, just att det inte är en envägskommunikation utan att det är ett kulturutbyte. Ja. Eftersom det här är ju människor som kommer till oss och som ska stanna hos oss och i många fall, och då påverkar de ju per definition vår kultur och vårt kulturarv hela tiden också. Mm. Fungerar det så idag att det är ett utbyte, eller vad kan man göra mer? Jag tycker den erfarenhet vi har, att det inte har varit ett utbyte och att man har haft svårt i de här påhittade projekten från svenska samhällets sida att engagera den målgrupp man vill nå. Framförallt med naturen, för naturen intresserar inte så många. Nej. På det sätt som vi föreställer oss att allt gott kommer, som vi raljerar över för. Men kan man ju säga att i Sverige är det också ett smalt utsnitt av befolkningen som har det här naturintresset. Alltså det är ju slags en medelklassengagemang och det är inte så vanligt bland alla svenskar heller. Så det är fel att knyta det just till svenskhet. Ja. Men däremot kan man säga att vi har sett väldigt många dåliga exempel på att man gör guidningar som är just envägskommunikation. Gör ni urbana guidningar också? Ja, det har vi ju sett också. Mm. Och det skiftar väl lite på grann. Hon som inte kände sig så hemma på landet där. Nej, ja. Nej. Det har ju varit ett projekt på Malmö museet som heter Natur och retur, tror jag det heter. Man har haft odlat i staden, kulturträdgårdar och så tittat på det. Så lite annat. Nej, så att en sak vi har upptäckt i vår forskning, det är ju också att det här handlar inte bara om etnicitet, utan det handlar väldigt mycket om urbanitet och hur urban livsstil man har. Och då kanske man tänker att ja, om man är väldigt urban så är man inte så mycket i naturen. Men där är det nästan tvärtom. Att när man har en urban livsstil, då utövar man friluftsliv. Men om man har en rural livsstil, då utövar man kanske inte så gärna friluftsliv. Man kanske ska gå till sig själv lite grann, vad man själv har för förväntningar och förhoppningar när man ger sig av till en annan kultur. Ja. Men jag menar, tänker att de här erfarenheterna kan ju generaliseras även till andra besöksverksamheter. Att hitta sätt att kommunicera istället för att bara informera, så att säga. Tack så mycket för presentationen. Tack ska ni ha. Vi ska gå vidare.